Hej, välkomna till Nimbus. Mitt namn är Jonas Götberg. Jag vill presentera de tankar vi hade när vi designade Nimbus 31 Nova. Vi ville skapa en komfortabel öppen weekender för familjen eller en öppen social plattform för det stora sällskapet för dagturer. Nimbus 31 Nova erbjuder hög okomfort, låga driftkostnader och även hög säkerhet när man rör sig ombord i båten. Kort och gott en modern daycruiser. På aktdäck finns en rejält tilltagen L-soffa. Vi har även en utgång till badplattformen som ligger i samma nivå som övriga båten, vilket skapar en härlig känsla när man rör sig ombord. Badplattformen har flera bra sturmöjligheter, både torra och våta. L-soffan är enkelt konverterbar till en stor solbädd. Det sker med ett elektriskt höj- och sänkbart bordstativ. Här kan man enkelt äta frukost i det fria eller med ett stort matbord eller ta kvällscocktailen när bordet är hopfällt. Och man kan även bara ligga och sola och slappa när man vill det. Hela akterdäcket är självdränerande, det tål alltså vatten och man kan enkelt skydda soffan med bara ett soffskydd. Mitt tips är att lämna hela båten utan akterkapell. Så blir tillvaron mycket, mycket enklare och båten blir mycket vackrare. Nimbus 31 Nova bygger på sidebook-konceptet. Det innebär att hela båtens styrbordssida är ett gångdäck där du enkelt och säkert förflyttar dig från för till akter i båten. Nimbus 31 har även en skyddad sitt- och matplats inne i cockpit. Här finns även ett fullstort pantry så du kan laga mat. Pantryt servar även akterdäcket så som en wetbar. Så att det finns dubbelfunktion på båda grejerna. Pantryt är naturligtvis helt komplett med Nimbus egna servis för 6 personer. Nimbus har en ergonomisk förarplats med en stor 12-tums simrarplotter centralt placerad. Det är viktigt att man har bra uppsikt över både vad som sker framför men även i sjökortet. Vi kan även erbjuda 4 sittplatser framåt så att alla kan sitta med och åka framåt. Alla ska ha det komfortabelt ombord i en Nimbus, inte bara kaptenen. Alla Nimbus-båtar levereras med en omfattande utrustningsspec som vi kallar Ready to Cruise. En Nimbus-båt ska vara färdig när den levereras till kund och ska inte komma några obehagliga överraskningar på prislappen. Utrustning såsom plotter, bogpropeller, värmare, varmvatten, trimplan, allt som kan tänkas behövas för att komma igång finns redan som standard på alla Nimbus-båtar. De flesta Nimbus 31 Nova levereras såsom öppna båtar, men det finns även en tillval med en hardtop och ett stort skjuttak för de som vill åka längre in på säsongen. 31 Nova är även en utmärkt semesterbåt för familjen. Den har 2 separata kabiner med 2 kojor i varje kabin. Vi har även en stor toalett med en separat dusch med svängbar dörr som skyddar det övriga. Ruffen skyddas av en stor elegant skjutdörr i akryl. Miljö är ett av våra kärnvärden. När vi designade 31 Nova så vill vi ha ett stabilt lättplanande skrov med ett komfortabelt gångläge. Skrovet är mycket lättdrivet och med bottenkonstruktionen och dess 2 inbyggda luftsteg når vi hög prestanda med låg förbrukning med en liten motor. Flera av våra konkurrenter måste ha en betydligt större motor för att nå samma prestanda. Nimbus 31 Nova har därmed lägre driftkostnader både vad det gäller service och förbrukning. Båtens skrov, däck och hardtop samt alla luckor är vakuuminiserade. Detta medför mycket starka laminat och minimal vikt. Miljöpåverkan både i produktion samt vid båtens användande blir minimal. Vi producerar alla våra båtar i Sverige i vår egen fabrik och de är utvecklade av vår egen personal. Alla våra båtar är byggda för krävande kunder som älskar havet oavsett ifall det är fint väder eller när det tuffar till sig. För mer information surfa in på vår hemsida nimbus.se eller kontakta oss på mail eller telefon.